Det är baksida. Det är baksidan. Det är baksidan. Båda benen faktiskt. Båda benen, krampkänningar. Ja, sen är vänster knä. Vänster knä. Sen lite skavsår höft efter väska. Väska, lite för hårt kanske dragen. Ja, kanske. En för hårt dragen väska helt enkelt. Det är låter det. Paincheck. Det är bra just nu. Är du 100%? Jag är 100%. Sjukt! Dagsplan. Uppåt. Uppåt. Uppåt Pyramiderna. 100 höjdmeter. 7 Ja. mil. Ja. Det är långt ditåt. Hur mycket väger packningen? 200 kilo 200 kilo per person. per person. Mycket pastarätter. Man kan se solen idag till och med. Lite granna. Så är det mycket. En regnig natt. Så det blir härligt med lite promenad med lättare packning. Ja, en lite rolig fakta. Det är att egyptierna, de var även här och byggde pyramider uppe i Jämtland. Så här norrut. Jag tror de inte att de fanns.
bäst. 18,87. Nej, 87. 88,48. 88,48. Ja, det. Ah, bra. Här då, ge mig kardan. Bra jobbat. Så ja. Nej. Oj, förlåt. Hur känns fötterna nu? Pain check. Jag är trött. Det är ont. Knät. Sulorna. Fotsulorna. Hatar blåst. Lite smalben. Hatar blåst. Den är ny. Ja, men nu är det mygg istället. Älskar mygg. Fast det blåser lite här också, men ja. Är det någon som vill bada? Erik! Nej. Ja! Nacken. Vad sa du? Nacken. Du har tvål i hela fejset. Och nacken. Det är ont i hela kroppen. Hela kroppen är ont. Det får räcka. Det är ren. Timman pappa. Kul. Ja, vad var det där då? 2 av 10. Uppfriskande. Ändå ganska högt betyg. Det kallas det någon som bara tar. Men det var kul. Det var skönt. Fräsch. Dagens skörd då ska vi se vad du har i påsen. Tungt ju. Kolla vad mycket. 1 kilo. Massor med hjortron. Börjar så småningom bli moget här.